Ja, välkommen. Jag ska berätta för dig när jag var 15. Det var 1924 det. Men jag började tidigare. Jag var 13 år så dog min far. Han låg där på soffan i rummet på Skepparegatan med en vit näsduk över ansiktet. Det var mamma som hade lagt dit den där näsduken över honom. Kanske hon var rädd för att vi, ja, vi barn, jag, lillebror Bertil och storebror Gall. man skulle bli chockade för att se hans ansikte. Pappa hade en, en sliten skrynklig kostym på sig och mor hade tagit av honom skorna men inte mer än så. Vid huvudändans nattduksbord låg ett solblekt tummat nummer av söndagsnisse Som nu ingen någonsin skulle läsa igen förstås. Där låg också hans medicamenter och cigarrfodral. Fönstret var öppet. Det var, det var vår och, och ganska varmt. Jag kunde höra finkarna och talgoxarna kvittra ute. Eftermiddagssolen strålar genom fönstret och bildade ett ett, ett mönster, ett rutmönster på golvet som jag eftertänksamt betraktade. Medan Hjalmar lät tårarna rinna var jag helt tyst, men inte av sorg. För mig var faren en främling, en person som lika gärna skulle kunna vara en av de där döda som blivit påkörda av spårvagnarna i staden. Ja, folk som jag sett ligga oroliga på marken innan ambulansen anlänt. Det var ju förstås skrämmande när de låg där men, men ändå främmande som, som skyltdockor. Ja, mamma var där inne i rummet. när de var samlad. Äktenskapet hade varit dåligt. Min far var ju tolv år äldre än hon. Ja, Jag tror faktiskt jag tror att hon mest drog en suck av lättnad över att det hela var det över. När han nu hade dött måste jag arbeta efter skolan genom att vara springpojke för en strykninginrättning som fru Jönsson hade hand om vid Skepparegatan. Jag sprang alltså omkring med en korg och hämtade ihop smutstvätt till fru Jönsson som hon sedan tog hand om. Och, ja, hon tvättade, strök och stärkte och fick ihop och, och sen sprang jag tillbaka med tvätten till ägarna skjortor och lakan och örngott och stärkkragar och dukar. Och, och jag var alltid artig och bockade noga när de öppnade dörren för mig och jag kom in i farstun. Oftast möttes jag då av en tjänsteflicka i uniform. Det doftade alltid i, i dessa, dessa rymliga vackra lägenheter. Om det inte var aptitretande doftar från köket var det putsmedel eller sop. Ja, Det var mycket skvaller som hördes i kvarteren men det intresserade mig inte. Jag blev snabbt uttråkad och, och jäspade stort när jag tvingades höra på det här tisslandet och tasslandet medan jag väntade på att kläderna skulle bli manglade, eller strykta eller stärkta. Pojkarna i min ålder höll mest på med man, Ja, Man lekte rymmer och eller spelade boll och smutsade ner sig. Vad män höll på med smutsade de ner sig. Men jag var en mycket välartad pojke. Flickorna ja, de, de, de hoppade hage och man hade alltid förkläden på sig. En gång, en gång dansade jag gatan fram när jag hörde Missourvalsen från ett öppet fönster vid Styrmansgatan. Eftersom jag blev så vederkvickt av det. Men några grova karar skrattade åt mig så ja, jag slutade min ensamvals. Jag var rådnad av harm. Helst, helst ville jag undvika allt slit. Alla slet ju hela tiden. Jag ville bara läsa böcker och drömma. Något smutsigt arbete kunde jag inte tänka mig. Jag såg nog hur ynglingar som kom hem efter att ha varit i tjänst i fabriken och maskinhallen på Kungsholmen eller på Norrmalm var trötta och slitna när de kom tillbaka till våra kvarter. Jag vill inte arbeta som andra. Nej, helst vill jag bara ligga för mig själv i ensamhet och läsa böcker. Jag läste många böcker. Alltså Jag läste ett Allan Boe till exempel, men också svenska historiska romaner. Nils Hydén som, som hade skrivit ”Gula brigadens hjältar”. Och August Sederborg som skrivit ”Den sista snapphanen”. Ja, men min far hade genom sin död hänsynslöst ryckt undan den möjligheten för mig. Vi var fattiga eftersom pappa inte lämnade något arv att tala om. Han hade bara skulder i boet som han gav till mamma och till oss eftersom Ja, det var så. Affärerna hade inte gått så bra. Och, ja, varken faster eller farbror Danderyd därefter ville hjälpa oss med en enda krona, inte ett enda öre efter hans död. Trots att de båda var förmögna. Vi fick ibland en slant från den faste som utvandrat till Amerika efter att far våldfört sig på henne efter att ha kastat ut hennes festman. Ja, Mamma var inte hemma då. Min far hade ett kalabygrafen. Och där såg jag en hel del film förstås. Jag gillade Rudolf Valentino och i Aladdin. Och jag hade ju sett Konrad Nagel och Dorothy Patton i, i Dorrarnas paradis. Ja, till exempel. Men jag kom till att föredra att titta på levande människor på en scen. Ja. Och det berodde på att... att äh, när mamma sa att vi äldre barn måste bidra till hushållet så ordnas så. Jag blev 14 år. 1923. Jag fick anställning som konfektpojke på Djurgårdsteatern. Ja, anställning förresten. Det var alltså ett extraarbete på eftermiddagarna när skolan var över i väntan på att jag skulle be behöva söka mig till ett riktigt arbete. Men jag gick snart dit med glädje eftersom jag kom att älska teaterns magi och de som arbetade i den. Ja, Från vaktmästaren till kostymfolket och och... Skådespelarna förstås. Och vid skymningen i juli kom det alltid en igelkott utanför entrén som jag brukade hälsa på. Nå, vi går tillbaka till våren. När våren kom till Östermalm var det ett paradis. I synnerhet på söndagarna. Då, då var det så rofyllt på vår innergård. Ibland kom det gatumusikanter och, musikanter och alla, alla fruar som var hemma stack ut huvudet och lyssnade. och den generösa kastade ner kopparslantar inviade i gamla tidningar. Ja, jag gick i folkskolan vid Linnégatan och där, eh, längre bort på vägen stod militärkasernerna. kvar. Och, och så fanns ju Svea livgarde och så hade vi ju Riddargatan. Och de eh, unga rekryterna som ofta tränade på Ja, Ibland kunde jag se officerarna från dragonerna rida förbi i sina blå uniformer. och Ofta marscherades det ju både här och där hos oss. Dels ibland skarpa ordgivning som man kunde höra på ganska långt håll Jag skrämde mig alltid. De, de blev så arga, utan anledning. Nå, mitt eh, eget kungarike var det, i alla fall, Östermalm. Det sträckte sig från Ladugårdsgärdet över till Östra station och ända bort till Liljanskogen och sen längs med Strandvägen och över Djurgårdsbron och så förstås Ja, hela Djurgården, det Blockhusudden inkluderade Skansen, Djurgårdsteatern förstås där jag som sagt var arbetade som konfektpojke och mötte många stora skådespelare, till exempel ja, Gösta Ekman. Han var väldigt upptagen och omsvärmad. Jag förstod egentligen inte hur han, hur han stod ut med, med alla människor omkring sig hela tiden. Så snart han hade inträtt på teatern kom det ett telefonsamtal till honom ja, från när och fjärran. Damer i kassan fick kika. Herr Ekman har telefon! Herr Ekman har telefon! Och så snart han klivit av scenen var det antingen en beundrare som, som trängdes framför sceningången eller besökare som tagits in i omklädningsrummet för att gratulera honom och berömma honom för hans fantastiska insatser. Det rummet var alltid fullt av blommor på kvällen. Ja, det var en fin herre det. Jag putsade ibland hans skor blanka i medan han själv var på scenen och ja, fick också ibland ta emot blommorna eh, som vid applådtacket skulle överräckas till aktörerna. En gång mötte jag honom öga mot öga. Det var när han var på väg till scenen under mellanakten. Han kom hastigt släntrande mot mig och så gjorde han halt. Och stirrade mig stint men, men vänligt på mig. Liksom examinerande mig som om det var första gången han sett mig. Och så sa han. Unge man, skulle du vilja vara så snäll och ge mig en sockertopp? Jag behöver det nämligen. Något som piggar upp. Ja, förstås ska vi ha en sockertopp och han tackar för det och han stoppade den genast i munnen. Annars var det nog så att när jag inte hade något att göra så satt jag ofta i den, den milt upplysta foajén och drömde mig bort till eh, ja, segelfartyg på äventyrliga färder till Afrika eller Amerika. Och, eller också gick jag till en, en trappa upp i logerna och ja, blev vällustig. Det pockade på hela tiden. Jag var 15 år då. 14 på det, på, på det och Det var inget jag skämdes för. Bara inskränkta, dumma människor hade något att invända mot att man ville ge sig hän. Men jag såg hela tiden till att jag inte fläckade ner min fina blåa uniform. Efter sommarsäsongen på Djurgårdsteatern fick jag en ny anställning på eh, Komediteatern vid Birger och även, även den älskar jag. När jag inte sålde konfekt så så satt jag mest och med mig bort där också förstås. Jag, jag läste Robert Louis Stevenson och franska äventyrsförfattare som Alexandre Dumas. Jag kunde till och med läsa på engelska, ja. Med mm. hjälp av en ordbok som jag köpte på antikvariat på Humlegårdsgatan. En dag satt jag i Humlegården på en parkbänk, uppklädd i mitt röda livré och väntade på att jag skulle gå till komediteatern. Ja, jag hade blått livré på Djurgårdsteatern och ett rött på komediteatern, förstår du. Då kom den här damen, en medelålders dam, fint klädd, med frasande klänningstyg och satte sig bredvid mig. Hon log mot mig och frågade vad jag gjorde. och Jag sa som det var, förstås, att jag strax skulle gå till mitt arbete som konfektförsäljare på Komediteatern på Biljansgatan. och då, då skrattade hon och sa Jaså, arbetar du som är så ung? Det var väl dumt sagt eftersom många fattiga som var lika gamla som jag arbetade i mekaniska verkstäder eller stearinfabriken på Lilleholmen och var lärlingar och smeder och skorstensfejare och var överallt i staden. Men, men... Ja, jag svarade hartigt Så var fallet, ja. Jag måste ju bidra till min familjs försörjning. Vad får du för lön på en kväll? frågade damen. Och då sa jag. Jag får de pengar som konfekten ger när teatern fått sitt. Och då kunde det väl vara från sju kronor till Ja, 15, 16, 17 kronor på kväll. Ja, Hon sa att hon var enka och att hon nu bestämt sig för att leva livet som hon själv velat leva det. Jag sa, det låter väl bra det. Hon sa att hon tyckte mitt livré var väldigt vackert och det höll jag med om. Jag var mycket stolt över uniformen. Mamma hade den alltid i oklanderligt skick. Då förstår jag att du inte vill smutsa ner den och därför sitter du så prydligt. Sa damen. Ja, så var det ju. Mamma hade bett mig att vara försiktig. Jag vill inte göra henne ledsen. Ja, jag tycker du är riktigt söt, ja. Sa damen. Om du följer med mig hem ska jag bjuda dig på något riktigt gott. Nej, det går inte. Jag ska strax iväg till komediteatern, sa jag. nu no, jag tror säkert att de klarar sig utan sin konfektpojke en enda kväll. Sa hon då. Och jag bjuder dig på ett riktigt gott vin, ska du veta. Det har varit mycket populärt hos de andra pojkarna. Ja, jag förstod nog vart de ville komma, men jag skakade på huvudet och sa att jag måste tjäna pengar ikväll. Jag kanske jag kunde hälsa på en, en annan gång? Nej, det var inte tal om. Men däremot sa damen att jag förstås inte skulle gå lottlös från henne. Jag ger dig 25 kronor. Vad säger du om det? Ja, vad är det jag behöver göra för de 25 kronorna? sa jag då. Jag behöver inte göra någonting, bara ligga på rygg på min divan, sa hon då. Om du inte vet vad en divan är så kan jag säga att det, det är som en slags säng. Då tänkte jag tänkte igenom vad hon sagt och hon såg ju inte farlig ut, bara lite konstig och jag hade förstås ingenting emot 25 kronor. Vad tycker du om att lyssna på Madame Butterfly? Ja, ja, jag älskar Madame Butterfly, sa jag. Ja, men då ska jag spela den för dig för jag har en från hemma, son. Jag skulle kunna ge mamma extra pengar. Utan att säga varifrån hon kommit förstås. Och eh, så skulle jag kunna få pengar att köpa nya böcker för. Ja, uniformen får inte bli väckad sa jag till henne. Nej då, sa damen. Vi tar av den när du kommit för dörren och så hänger vi upp den på en galge bara. När jag skulle konfirmera mig fanns inga pengar till kostym så mamma gick till kyrkan och, och där fick hon av en syster en begagnad kostym. En kostym som jag, som jag hatade. Jag ville nämligen inte ta emot Almos. Jag ville inte vara i skuld gentemot någon eller några. Men jag sa till mamma att om jag, om jag var missklädsam i den, då, då vägrade jag att ta den på mig. Efter att hon lagt ner byxbenen och sytt om den och tvättat den och, och strukit den och, och jag såg mig i spegeln, så tog jag i alla fall kostymen på mig. Men, men när konfirmationen sen var över, då gömde jag kostymen för mamma. Hon hittade den aldrig igen. På våren anlöper också flottans båtar och de, de stiliga matroserna strövar omkring i staden på kvällarna. Och ofta i Kungstegården, Där de lika ofta blir ja, uppvaktade av äldre herrar som ett leende gör en förfrågan. Matroserna går sedan med herrarna till någon park om det är inte så att det finns något hotellrum i närheten där personalen är införstådd. Ja, då skriver herrn in sig och så, så, så låter man den unge matrosen efter någon minut eller så slinka efter herrn upp på rummet. Ja, det finns sådana. Hotell också förstår du. Jag kan inte se något fel i det. Unga matroserna behöver förstås pengar och de äldre herrarna har det gott ställt så båda parter blir nöjda. Ibland fick jag själv, när jag var yngre, sådana förfrågningar från äldre belevade herrar. Ja, det är mina ljusa lockar. Så har jag förstått det. De är, de är uppskattade. Du ser ut som ett kerub med dina gyllene lockar. Sånt här är till med en gång. Han ville gärna röra vid dessa mina lockar och, och, och fler än han ville det. Och därför vägrade jag länge att frisera mig. Ända till den dag då min mor sa att nej, nu fick det vara nog. Och så gick vi till frisören på Linnegatan och jag, jag bad honom, då i alla fall snällt, att han skulle spara en del av mina lockar. Ja, om din mamma går med på det, sa han då. Och jag lyckades beveka henne och, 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 och klev ut från friseringen, nyklippt, men med några krublockar kvar. Och snart hade de ju växt ut igen. Ja, jag älskade att läsa böcker, som jag sa. Det gick ofta i entrekvariat. Jag satt och läste. På ett sådant entrekvariat i Gamla stan hittade jag en bok om upptäcktsresanden Sven Hedin. Ja, det var den första serien som jag dock redan hade hemma. Men jag visste att det fanns en del två, så jag frågade antikvarkatsföreståndaren om han trodde att del två snart skulle kunna finnas att köpa hos honom. Han sa då att han faktiskt trodde att han hade den delen hemma hos sig och att jag var välkommen att följa med honom. Han bodde precis i närheten, på Lilla Nygatan. Så ja, jag följde med honom och ja, även i hans bostad var det staplat böcker från, från golvet nästan upp till taket. Han eh, pekade på en bokhylla i ett rum. Jag tror att boken du söker finns där, sa han. Jag skred genast till verket. Och jag hittade den. Sven Hedins äventyr i Transhimalaya, volym 2. Vad kostar den? frågade jag. Jag har bara tre kronor. säger, ja, det, det är för lite, sa han då. Men eh, vi kanske kan komma överens ändå. Eh, hur då? undrar jag. Vill han att jag jobbar extra i antikvariatet? Och då log han bara och sa att ja, antikvariatet det, nej, det sköt han själv, men jag kunde göra något annat. Ja Som jag anade ville att jag skulle ligga i hans säng vilket jag också gjorde medan han förlustade sig med mig och jag gjorde ingenting. gick ganska fort. Säkert var det inte mer än en kvart jag låg där och sen kunde jag vända hemåt med min Sven Hedinbok som jag formligen slukade. Ibland undrade mamma var jag varit när jag kommit hem sent. Men eh, ingen jag träffade var någonsin elak mot mig. Inte. Nej då. Ni kanske undrar varför jag kallas Lysmasken. Och det är ju öknamn som jag fick av mina skolkamrater. förstås. Och, och från början var det bara en elak förvrängning av mitt efternamn Lysvold. Men sedan tyckte jag att det var, det var något som stämde. Lysmasken, det, det är ju jag det. Men så här, lysmaskarna. Så tänkte jag efterhand. Det är ju vi alla. Vi är så att säga självlysande allihopa. Ingen lyser åt oss i mörkret. Vi får hjälpa oss själva. Vi måste hjälpa oss själva. Och så gör vi det. Under dagen håller vi oss gärna undan. Från de som kan skada oss. Vi får signalera till andra mänskliga lysmaskar för att bli igenkända. Precis som lysmaskarna i skogen. Ja, Tillbaka till sommaren 24. Jag har alltid älskat Strandvägen med alla dessa skärgårdsbåtar på rad. För mig doftar de alltid äventyr och, och möjligheter. regatter fullriggare än verkar Alla dessa underbara segelfartyg. Ja, att bli, bli, bli jungman, bli, bli sjöman. Det var, det var ju en första dröm som jag hade. Jag hade ju läst Frank Mildmay, Percival Keane, Peter Simple och andra sjömansromaner. Ja. Kanske var det bland annat dom och, och andra sådana krifter och romaner som, som fick mig att söka anställning på Amerikabåtarna. Mm. jag var 16 år när jag hade ett sjöfartskort och jag ville ut, jag ville ut. Jag, ja. jag fick plats på Kungsholm som servitör och så reste jag så iväg till, till Amerika, Karibien och Centralamerika och kom sen tillbaka igen. Och, ja. Även om det var kort tid i hamn var det, var det fantastiskt att resa ut i världen, förstår du. De flesta anställda på Kungsholmen passade på att gå till, ja, gå till bordeller så snart vi anlöpte i hamn, men inte jag. Jag var nämligen övertygad om att man kunde bli svårt sjuk av sådant och det visade sig väldigt ofta att jag hade rätt. Någon av, de, av, av matroserna de fick ju uppsöka personalläkaren som vi hade ombord efteråt. Nåja, det var fritt och bra på resorna. Vi, vi var mest pojkar i tjänstestaben. Vi som hade hand om, om servering, och upppassning och städning och så. Ja. Det var många som tyckte om pojkar. Men ingen av gästerna brydde sig om det. Alla, alla anställda sjömanskossar var dessutom noggranna på så vis att deras förhavanden aldrig syntes. Ingen som hade köpt rätt hade orsakat att bli det minsta förargad. Allt var rent. Allt var snyggt. Och även om någon kanske anade något, vad skulle det nu gjort? När man är ute på havet gäller liksom andra regler än i hamn. Det vet både passagerarna och besättningen. Man, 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 man kastar loss från vardagen. Ja, vardagen upphör i viss mån att existera. Och Vi observerade att flera av gästerna ibland bytte sängpartner där under Atlantfärden. Det var inget särskilt med det. Hur som helst, just på Kungsholm och Gipsholm, som stora Amerikabåtarna, var det känt att man kunde vara sig själv. Och Därför var det många som sökte sig dit. Förstår du. Alla var renliga och om sin hälsa. Det var aldrig något smutsigt. Som när jag är i Humlegården tidigare kunde möta män som ville att jag skulle följa med dem en bit bort till, till någon offentlig toalett. Nej, nej tack, nej tack, nej tack. Jag uppskattade detta havens brödraskap just på grund av vår gemensamma inställning. Att, att vi hade rent och snyggt överallt. Alltid välvårdade, snygga, rena uniformer. Alla hade oklanderligt uppförd. Ingen av oss att det hade gått i någon sjömansskola. Det var istället en, en slags eh, kamratutbildning förstår du, som, som man fick så snart man gick ombord. Jag kan inte ana hur det gick till. Ja, de äldre uppfostrade alltså de yngre och det blev ju en del elakheter då. Bland annat så rullade de mig i stinkande matavfall och döpte mig till Lysmasken den första av Östermalm. Medan de sprutade öl och champagne. Ja av den billigare sorten <laughs> på mig. Och... Mm. Men eh, om det nu hade varit något otrevligt så, så glömdes det snart bort. Man hade blivit accepterad som en av dem. Man var en av dem. Man var en av dem. Och alla gick ju igenom invigningsceremonin. Så det fanns ingen orättvisa alls i detta. Dagarna på sjön gjorde att jag blev allt mer skicklig att bemöta alla slags människor. När jag klivit i land igen och fått anställning först som smörgåsnisse och sedan som servitör på Lilla Grand på vägen. ja, då visste jag hur jag skulle kunna hantera även det som de, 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 de som skäller och gormar och förolämpar. Jag ger dem ett leende. Ett leende! Jag går aldrig i svaremål. Nej. Ett leende. Jag trivdes bra på Lilla Grand. I alla fall så länge gästerna var belevade och bemötte oss som likar. Men ibland då verkar de se på servitörer som någon slags slavar, trälar. De såg oss inte. Oförskämt! Oh, ja, inte för att jag själv är framfusig, men, men en, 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 en blick vill man ju ha. Men, men det är ju så här, en riktig servitör möter aldrig en annan gästs blick rakt framifrån. Om ni så att gästen direkt tilltalar oss. Det korrekta är att stå diagonalt mot gästen eller vid sidan av gästen. Men, men eh, vissa gäster de, de struntade fullständigt i kutymen. Hon tog bara en titt på menyn och gav order och gav inte ens servitören ett ynka ögonkast. Och Detsamma skedde vid betalningen. Respektlöst! Vi har ju för gästen ett hemligt språk som arbetar i kök, som servitörer och så vidare. Vi kan, vi kan snabbt förmedla en bild av vilka kvaliteter inkommande gäst eller sällskap har. Vilka som var kända för att ge bra med dricks till exempel. Vilka som var riktiga, riktiga snåljåpar till exempel. När snåljåparna kom innanför dörren då, då singlade vi ibland slant om vem, vem skulle tvingas ta deras bord. Aktuarien Malmé till exempel, han gav knappt någon dricks alls. Mm. Detsamma gällde när det kom gäster som, som hovrättsrådet Littmansson till exempel. Men då var det av motsatt anledning. Han gav nämligen alltid rikligt med dricks. Och, och vi utkämpade mindre fältslag in i köket om vem som skulle få betjäna honom. Ja, jag överdriver lite nu förstås, men vi kivades aldrig allvarligt. Men de här extra slantarna var ju viktiga för oss. Nå. Att sjunka till samma nivå som berusade gäster skulle aldrig, aldrig någonsin falla min. in. Den druckne. Den druckne på restaurangen är ju en sorglig syn. Uppför sig värre än svin som bökar i trågen. Ja, som har druckit över en viss gräns. kommer deras demoner fram så jag blir inte överraskad. Jag behandlar alla dessa drinkare. Finare herrar och inte så fina herrar. Ja, Sällan några damer. Som hospitalvårdare skulle behandla sina dårar. Med tålamod och ännu mer tålamod. Ja, man får ta dem med lämpor. Jag ger dem vad de beställer. Jag ler vänligt och svarar vänligt. Skäller de på mig tar jag inte åt mig. Jag vinner av mig. Försöker de röra min arm medan jag tar en order tar jag bara ett litet steg åt höger eller åt vänster. Så att de tvingas släppa taget. Jag behåller kontrollen. Medan de mister den minut för minut. Och blir allt mer eländiga. Om det är någon som de förmjukar så är det sig själva. Efter arbetet på Grand på vägen fick jag anställning på andra krogar. Livet gick under många år vidare. Ja, Låt mig sammanfatta mitt liv så här. Min mamma flyttade in till mig på Regeringsgatan sedan huset på Skepparegatan rivits. Ja, Vart skulle hon annars ta vägen? Där väntar alltid kvällsmat på mig när jag kommer hem från restaurangen. Några smörgåsar med pålägg och mjölk som hon lagt på en stol i sängen, till exempel. Ja, Hon själv hade gått och lagt sig när jag kommit hem och nästa morgon klev hon upp före mig och så gjorde hon alltid en frukost eller kokade ägg åt mig och gav innan jag strosade iväg till arbetet. Varje dag, varje kväll samma rytm. Och jag reste förstås ingenstans. För vad skulle mamma göra då? Nej. Dessutom ville hon inte resa bort. Hon kände sig mest trygg i Stockholm. Ja. Min mamma tog hand om mig tills hon dog. Så är det ju. Under min sista tid som servitör har jag arbetat på Östra station. Ja, solen går ner. och och solen går upp igen och så är det nya och jag ger mig väg tidigt. Jag går genom parken mot Östra Det är så uppfriskande i synd, på våren och på sommaren. På hösten blir jag mer äh, äh, vemodig, nästan lite sorgsen. Ja. Något dör. Inte bara en sak, utan allt dör. Ja. Och Då kan jag längta tillbaka till den tid som, som konfektpojke på Djurgårdsteatern eller kom till teatern när jag var 15 år. 14-15 år, alltså underbara, vackra, hövliga människor som förstod att föra sig. Etikett var inte ett skällsord utan ett sätt att leva. Ibland brukar jag efter arbetet vandra ut i natten utan direkt måla. Jag tänker, funderar på livet. Och kanske även då kan jag möta en, en då äldre här herre som känner igen mig. Från förr. Minns vad jag sa? Lysmasken. lysmasken är ju självlysande. Ingen lyser åt dem i mörkret. De får signalera själva med sina ljussignaler och är egentligen bara aktiva på natten. De trivs bäst på natten. Ja, inte så att jag bjuder hem någon hit. Nej, jag bjuder aldrig hem någon. Det skulle kännas som om jag frivilligt släppt in en inkräktare. Det, det vill jag inte. Och Tidigare kunde jag inte, för då var mamma här och sen efter hennes stöd så, så ville jag inte. Det blev tomt förstås. Men jag känner hennes närvaro fortfarande. Hennes morgonrock finns fortfarande på ängarna i garderoben och hennes, hennes smycken hon ligger i en där inne. Jag kunde inte förmå mig att slänga bort de här sakerna som varit så viktiga för mamma. Och eh, ja... Andras främmande lukt, andras svett, i, i mina sängkläder. Nej, det kan ta dagar att få bort. Nej tack! När min mor låg på sitt yttersta då, då propsade hon på att vi skulle köpa den billigaste kisttypen. Menar mamma att det är en kista av spånplattor? Frågade jag då förbryllat. Nej, det är ju inte en riktig kista, sa hon då. Det är bara ett modernt påhitt. Men en enkel furukista skulle det vara, alltså av tall. Så jag gjorde som hon sa. Det blev ändå ett stort hål i plånboken. En servitör har inte så hög lön som han borde ha. Eller hon borde ha. Det har jag sagt många gånger, men, men ingen lyssnar ju. Ingen lyssnar ju på det. Mamma hade ju knappt någon pension att tala om. Jag fick arbeta extrapass under några månader. Först arbetade jag övertid. För mammas räkning och sen kom jag att tänka på att jag behövde känna upp till min egen begravning också. Och då gjorde jag det. Mina bröder är redan borta. Deras barn intresserar sig nog inte för mig och min, min öde. Och min farbror och min fastid. De är också förstås döda sedan länge. Så jag vet inte vilka släktingar som kommer att närvara. Kanske det bara blir prästen och jag. Det ligger i min kista. Men han får hålla talet ändå. Ja, det är som det är. Det blir som det blir. Men jag har talat med en begravningsbyrå på Östermalm och pengar är redan insatta på konto för alltihopa. Ja. Kista och ritual och begravningstal och gravplats och de alla formaliteterna avklarade. Ingen smuts. Ingen skuld. Jag är inte skyldig någon någonting alls. När jag är död är jag död. Och så är det bra med det. Då har jag levt klart. Tack for me.